Ja, välkommen i så sendingene. Det er en samrøve som er ferdig her med Bjarne Hansen i Ronavik. Bjarne, Ja. jeg får be deg om å si meg det sendte fra Løyvnen der, og atter til foreldrene og søskene i Hørsvøy. Du er født i 1926. Ja. Ja, og vi var 8 søsken. 4 dranger og 4 jenter. Og den eldste, Hans Peter, han var bønd, eller pappa var bønd, han ble så til. Og den neste var en jente, han hadde båtel. Hun var bra gift med Herman Hermansen. I Hørsvøy. Og så var en jente som het Petrea. Hun var gift ut i Hofton, Jans Reinar Olsen. Og så hadde jeg at Edvard var, i halvdelen var i 18 av Petrea. Og han døde ved Nølsøyden. Han var 18 år gammel da han før. Og det var 20 høstkinger som fører igjen, så det var ordentlig skratt. Ja. Vi kommer atter til det om en løte, at ta oss om det sødene, som først i 1935. 34 var det, ja. Høyr, men kan du nevne sin pappa, det var bøndesitt, og han var østene batasmeier. Ja. Og det var, altså, da var det så løs at da jeg kom til Sundaland, så kunne jeg bare si hvor pappen var, da han kjente det. Og det er det så galt, nå må jeg si hvor sinner er. Så hvis jeg sier helt meg igjen til han kjenner alt løsen, så det er bare det at det er rundt land. Ja. Men nei, så var det ikke noe særlig. Men jeg skal fortelle deg om første løyketøy som jeg fikk. Det var en båter. Jeg gikk og mailet en pappa om å gjøre meg en båt. Og det var han var en 6 tommer lenker og så. Han tog øksene, og så høgte han til. Det var han gjorde en båt i Høykjøsen, det minnes. Og høgte han til, og så fikk jeg han. Og det var ikke knøyvrån. Så han kom alltid inn om etter morgenmat, at man morgenmat. Og da tog han knøyven, og så snøkket han. Og det var første løyketøy som jeg har gjort. Så man ble ikke sånn ivrendere å spille. Men det var du var glad for? Jeg var glad for han, ja. Som pappedønn, givet der, og som han evnet til selv. Ja. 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 Du, Hørsvøy, hvordan folk held du bo i her, ta i 2 år smadret? Det var om 100 trus, det alltid. Det var 22 hus, så vidt som jeg minnest, da jeg var smadret. Men det var ikke veier til bygdene? Nei, ikke til bygdene. Det var vever urbygdene, og nækka norr om bygdene, kanskje en 500 meter norr om. Ja. Og det var til hestavagene kører etter, det fungerer fint. Og det var nekka som jeg gjør nekve å ta som smadranker. Det var kører tøyene, de skulle køres ut, og det var sjåfører for at vi var så frever. Og høytje, det skulle køres inn. Så det var nekva køyre. Og nekva det vanlige arbeidet som var gjort av bygd. Ja. Og pappa var bøndesitt, så to varst av fjallet og hjelpte til ved ødlom tog. Ja. Og kom å kjenne til alt det arbeidet. Ja, det er. Ja. Men det var, jeg skal si at jeg var ikke nek fyrst til at jeg kjente så ytla seg, jeg kjente ikke seg. I 80-årene kjenninger, hun var grå, det visste jeg. Men jeg kjente igjen noen gang, til fjallmennene høtt til fraget, da
säger stor ratten och säger du är rätt att ta in är du då visste det att det visste det inte. Så det var också tullig avgjort att du kunde inte vara bönder. Det är inte kunna huxa om det var inte skoj, men det är alltid varit gav och kreativ, det är inte på den måten. Men så, hvis man tar man väl så som en tjej och här omkring, man får ut runt garsen då. Det var nog så längt. Så plötsligt att säga om garsen nu tofta kommer var så sånt onkel banden tofta kommer när det är de man löjt det kallar för band. Ja, det är en gång hotell. Men men mjölkabatan det har skilt då här. Det har skilt och ta ombord. Och pappa var annars som det var han som hej posten och mjölkabatan. Han är Paul Paulsen, Paul Tofton. Han var en helt stor man. Och så gott ut, det är fullt skägg. Och pappa rör alltid vi ombord. Och det var så lös. När mjölkabaten kom, så var alltid näck folk här. Så båten skulle, han är 6-mannafär, Paul, och han skulle så drejas ur nästen, och han blev alltid drejen i näste 18 år. Och han blev brukt till löjt igen när det kom ombord. Och så var Paul var nog så hastig och så där, men det gick kört ur dem. Men det är man Axel och är så med säger han vem med helt att tar höskaugor väl samman bara då. Ja, så. Jo Bjarne det är också det antal löve som var i höst och i tag kan så grejer sin från då. Ja, det är som var i åren alltså ju för. Det var tar alla pappa han stavet Magnus Pauli och Wilhelm tar var tryckvanden tar vittna och Samuel Jakob under vören där kallade det var med som vittna i åttan och Sanna konan sa röjsen det var tryckvand folk så var en kona som att Lovisa hon var mamma till han som förde i Palla. Ja, Olsen. Ja. Hur ser det på sådana så vet du? Ja, det är ja. Nu är det Lygaring som är. Ja, nu är han skulle jag kunna känna kona. Ja, det Magnus, ja. Magnus barnen, ja. Ja. Och hon Lovisa, det var en verkligt tryckvande människa. Det minns det. Och hon och mamma helt och kyrkeklockan samman. Så fick så komma först till lockare och så för hon tar och så tar jag var och så bytte dörrarna mitten så. Ja. Så det var alltid näckvar kyrkeklockan. Och det minns jag då till att läsa så blev och var allt det att för våra unga vänner och så. Ja. Ja. Det var för bad. Det minns det var allt spettra det så att. Ja. Så det var en gackleblä som kom i huset. Ja. Fick antal föje. Ja. Tandvägen, ja. Du vet nog vad som heter antal löve här och det var söndagsskola. Ja, det var inte alltså först jag minns det var hon var dotter till Gottmund. Gottmund Damberg. Ja. Hon är godligt. Hon var gift vid Hans Charlotters, ja. Hon hade söndagsskola först som jag minns. Men så tar en allt sån för. Jag vet inte hur så men så så kanske att det var så att minns jag att han Peter Brecken hade söndagsskola. Men jag minns inte någon annan. Nej.
Men Bjarne, det här så komma till mötene. Ja. Så minns du till ölla tøyeligt möten så var det gamla skolan. Ja, ja. Och skolan ständer än här i Høsvik. Ja, och han skulle vaskas, ta i möte var, så skulle golvet vaskas alltid, så skulle vaska och botchen, 18 år. Då han blev vaska och kvante, golvet vaska och kvante och botchen. Och så var det så lös att komfyren, han hade som regel en vattbehållare. Och det var det kom alltid ut klockare, en spann att få vatten och vaska skolan med. Och som regel var det tvär unga jenter, eller trutjar, så blev bytnare vaskad i kvöld. Att han har mött. Ja. Men i samband med de mötene så nu hej är en samröva i rast 2 ta. Vi systerna. Ja. Petreo. Ja. Ja, och det var i samma husen som vi tar upp nu. Ja. Att det är samröva vi ena. Ja. Och hon grötte mig sen fra bägivjande möten och eisne bägivjande dansstolen. Ja. Kanst du gröja sen fra hesten här, han David så var skipare av nödsöjtene. Ja. Sen han och två männer. Han David, han var alltså, han hade gått ett särskilt gott mål. Han var av allra bästa kvar. Och jag minns en maver i Skikve som han att Antonis. Det var också samma vi hon bei Antonis och Bojansara som att Jekvan var nekve golfen, han var som 80 golfen. Och Antonis var och sände vi golfen i Ösen. Och han stod Antonis fortalte till att han är varit av Stronton i Hildiaul. Och han stod vid skipa men som alla notterna i dansen. Han tog till gå skott målan hej. Och då han självande så blev han omvändrande för. Ja, men kan du lycka, jag hade så tänka ett först. Ja. Jag minns inte om Petrea nämnde för mig. Men han var förspråkare för att dansstå i Høsvik. Ja. Och hon blev, det var en gammal hus norr i Vik som blev köpt och flott till Høsvikar. Och hans David var som sagt en fyrspråkare för det. Det var han. Ja. Och jag minns ösene, ta som jag minns han, ta var han omvändare. Och ta planerna synja av möten solo. Han sänkade den här chansen, innanför eller utanför. Det minns det gott. Och minns gott, han var en kvitar trotsch och jack, alltså kvitar trotsch och något jackan. Det minns det gott. Ja. Och jag minns att boilat jag tar mig så var en allsåtne, hon går i stoven här i Høsvik, badnamn till mig. Det är populärt att göra. Det var han vi klacks botche till bisp Robert. Robert och tar att han som han förslår i boilet. Ja. Det sände ner det Gustav det var det. Han gjorde så att boilet. Och här det kunde vara intressant att haft det boilet, men jag vet inte hur man ska få det att Nej. Men då Petrea sist då nämnde ta för mig hur sändningen om att hon minnist hans David att han var kommit till trick och vändning han var så harmar om att han finns dansstående till bygderna. Ja. Och han bär om att den dansstående skulle färra kan man säga av vändon. Ja. Vad var du att säga om det? Ja, alltså det var det om det som Petrea fortalt för mig. Ja. Och säger hon stod i stoven där chocken och hockte över och han stod och hon i samma vecka som han stod här i by så hon när affär. Han stod väl god tacka dansstona bärna
lät henne västankvärd och täcka dansstolen. Ja. Konkret. Ja, men kan du säga men esa bönna här bi en möte i skolan. I skolan, vi mötte i skolan. Ja. Och alla hört det. Ja, ja. Och Petrea stod i stoven där och sa att det dansstolen för. Och hon säger till att hon lastade sig och så snärade hon till visste som det ena hjörnet ville inte släppa. Men så släppte det. Och så får hon och i höjlen ut ur visorna. Och hon splittrade i sunter när hon var kommit ur visorna. Ja. Och så hon kvar vid tog. Men så fortalte du mig näka om att här att att en täckplata av dansstolen var funden någonstans i fjällen. Hon stod efter ändan att ner i svören i skalaskar. Och jag bara en av genchiska om skalaskar. Jag var första år gammal för skalare be Johannes Beting om spyrja om läroplats. Men det var så näck för boy så jag fick inte. Till enas för och så självan så gick att det för att det sälja sig. Och ta såst och täckplattorna. Ta sig täckplattorna, ja. Gossen ekver nassing nej gossen ekver hasfishingar förrost vid halsatna. Jag hade varit trutsch. Kom till rockna. Och flöjde av tøynen alla närmast. Ja, det var trutsch pappa bajar. Och bachman. Och med till en fastomön han att Johannes i Bräckon pappa till tar Bräckon till hans Erland. Och så då var ett sysnabad mot Kollafyr. Han var son till Thomas Paulsen, Thomas Skalander kallade. Han att Magnus. Ja, han har bara Petrina, till Rickard. Ja, till Rickard i Klaxvik. Ja, nämligen. Jakobsen, Rickard Jakobsen, ja. Ja. Men Taitu så blir halvvuxen. Ja. Och inte hod till bandaskap och såna kan. Så huxar de också annat. Ja, så jag tänkte alltid om smy, Jansmy. Att det blev blicksmy, det var tog att jag har inte finnit något. Jag har inte finnit akkurat läroplats. Men så var det Johan, Vestmanna Johan som kallade och kuklade för det. Han lärde jag pappa små båtar och så sa jag pappa jag får något att göra så ber han alltid Johan ska man hjälpa sig. Och så gramte jag med rummet för Johan. Så Johan säger så snackar vi Erling Högensson. Krackut, han var släktare ur Hoglaver. Och jo. Han hälta Johan säger så att nu Erling han var allmäntliga stor med inte han var inte några lojal med men inte största mål men han Johan helt med att det var bara gott att det var lojal till så Pjotstrand inte så jobb till men lycka mig inte bara så förskott klaxar där var här i 3 år. Bo i Narkona, att han är här alltså inte. Och släkter här alltså inte. Och det kostar 5 kronor om dagen. Alliva. Och måste också äta söndag. Så att här kommer man mangla. Det första året var daglönen 4 kronor. Och tror jag om töjman. Men det var också, det nästa var det 2,5 öre. Men jag var inte mer än gott 2 år. Då var det så lös. Då blev vi 18 år. Och då huxade jag med det att det är bara inte till att pappa skulle hänga på med
få mig 18 år gamla. Det är helt att vara förvånad alltså. Men tar du säger till hänga på att det var att du huxar om att det kostar 5 kronor. Ja, det kostar 5 kronor. Och du fick bara 4. Och pappa då en hand ränta så. Ja. Okej. Det var ju det är ju några problem det var inte men det var bara för gammalt helt enkelt. Så är så och ta för konan hon får spinna röj. Arbeta. Då spinna röj köpte spinna röj ur England. Och så blev vi tog det att hon var mist mannen vid en båt i Kjellbro. Så Kjellbro talkade alltid om åndskenar. Och jag minns gott att vi toskar hade vi kvart till dövra. Nu, för jag snackar om toskar så må jag säga att i sötne var kändes så arket har vi 2 lärlingar här. Och han gramte sig om han fick för ofta toskar. Men jag fick inte för ofta. Men om det så allt toskar. Det var det bästa växt och rast. Och vi pratade gänga några stängerna. Det här som åndskenar som det kostar ju inte. Men annars kostar toskar 2 kör. Men vi tog det för inte. Ja, alltså, jag vill ta säga Bjarne, du står säga om var det så att åndskenar var slags fink och toskar hade för inte. Ja. Det var svårt. Och det var något som Kjellbröd skipa för. Ja, och det var ofta en gent i här alltså och som Paulina och dotter Paula Skär. Hon var grodanägg. Hon var grodanägg han och tante han. Och vi pratade ofta att färra några sängarna med en påse och så fyllde på igen så bor utan mittel nog. Och övervikarna. Det var en kväll. Ja, jag vet när så var det den här åndskan som du bor i. Det är en särskild söva om du säger att hon var åndskan och vi en båt Kjellbro. Men det var en särskild händning i samband med att mer henne var för. Ja, det var 1942. Då blev en flicka, en tysk flicka var skjeit efter en utrörarbåt. Det var Gartar, båten. Och så Johannes Vaje, det var med han och han satt, han var nere under och bara att han som, det var Michael Cialino som drev han båten. Och han var den ena som var däcken som jag finns fortalt. Och Johannes han satt där fram i skarpen och han tar jag out honom ta satt han där här. Då så jag håller så och så och börja men han finns jag vet inte om han finns två ena kul också så i armen också inte kunde det där men så var en kom och hjärtat. Så ja. Och tankonan så det Johannes där. Så att här vi finns jag vita från öron. Det är inte hon som säger det. Det var Urbanus som fortalte det. Att kommunstyrelsen tar för till han spurte han nu han blev en åndsja och bjöd av en ett visst belöp om året. Ett lam om man och så. Jo, ja. Hon tackade för det. Men hon helt det. Om hon inte helt kunde släppa arbeta för det. Ja. Jo. Och av tillsammans så var det kommunskrivstovan. Hon var i husen som ett kvitthus. Och kvitthus, det var klaxingar skift om på. Nu är kvitthus, husen som Maurs Vinter. Men det var det inte då. Det är som är kvitthus, här bor Maurs Vinter. Det minns det. Och man lukkar mycket. Och så skulle hon vaska kommunkontoret, det var tjattlaren där.
Kvithuset och så och halda så där fyra på morgonen. Så hon var alltid tullig upp så att hon har sett fyra på. Inte var klockan var 8. Det var oalmyntliga gott att se, det må jag säga. Ja, det var Bjarne, du lärde sig Erling Høgnesen. Ja. Och han har ju en bliksem i många år. Ja, nej, han är inte bliksem. Det var Kjølper som måtte bliksem. Och Kjølper har det. Ja, det var fått någon gång. Det var... Han var löjare. Ja, han var löjare. Han har lärt ner. Ja. Och det må jag säga att det var... Jag kan säga allt allmänt hur så gott. Då jag var ösene och när jag i havn och lärde mig. Jag kunde inte vara verande här. Det är att jag var onkel här i astma. Och jag kunde inte vara i havn. Klagsvig levde i Hampelet, men det var inte för... Och i Havsvig levde jag heller inte gott, men i havn kunde jag slett inte vara. Så det måste jag bara gevas. Ja. Hver arbeidde i havn? Det var ikke Ludvig Poulsen. Ludvig, det var vært kjørt at det var tid sunter, mittlen at dolamennene har ivetid Maria, det som at Maria Poulsen var ikke, det var bare som at Ludvig Poulsen i havn, her som 17 var Maria. Og det var tog at dolamennene kjøpte, tog har kjøpt det, men här det var ett fel nere som att Olsas enke. Nej, det var Möllers enke allt. Ja. Nere i København som 8 Ludvig Poulsen. Alltså det var på samma måte att här är steg ytla till och tar ha så övertid Ludvig Poulsen och så har Madola men har en eller annan måte köpt det bort ur som tar så kallad Maria Poulsen. Maria, det är något kanske inte något vi gör här. Men var mamma min, hon är hans syna och var Saltnes. Louis Saltnes som var släkt av Strand. Hon tänkte inte Ludvig Poulsen. Så hon säger till att onkeln tog, då har hon sett fyra på och Ebenezer. Det stod att det var inte henne, men drangen inte Lotta tar hade till jobb, tar skulle sätta fyra på. Tar tomt inte alltid så tölja upp söndag morgon. Då jag var central med Ebenezer. Så får hon upp så vill finka där henne affära och sätta fyra på. Du Bjarne, men du säger att du är astma och kunde köra verande i havn, men du var också i Kotlafyr. Ja, här är det Hampelet, ja. Det är gått gott. Ja. Vad gör du i Kotlafyr? Här arbetar jag smeden i Christian Holm. Christian Holm har sildafabrik då. Det var... Men sildafabriken har inte varit igång under krigen. Så här stod allt still. Och vi tar att pappa gjorde en båt till Gunnare, ett 5-mannafär. Och så då tar jag, han läser motoren slutat så för jag och smygen av i rören så kunde göras, lottast och såret. Och så tar jag arbete vid rören och så Gunnar till att det var sjåan vet jag. Så spyr han kvart jag gör från honom. Och så säger jag att jag är väldigt bliksmen i Klagsvik. Och så tar jag bara till liv och så ber jag mig om bara vara här så att jag arbetar här. Så jag tackar jag för det. Så jag arbetar här och jag måste säga att jag fick fotlallön men jag lärde öjliga nekvart. Jag fick inte några lärare för det. Gunnar var agenter för Völundmotorer. Och här blev nekv arbete på Völundmotorer. Så
Så völund, tar motorerna dott utan att. Ja. Och här var näkka kassera motorer och sånt. Som låg. Skipen tja Christian Holm tar hade vad völund motor. Ja, då var det bara Hjalmar och Ottmanes man hej. Som Christian Holm är. Ja. Ja, så ser det ja. Men så är det här att du färdvis ner Åtnafjall och Ja. var det så? Ja, no jag började en synderska rätt. Ja. Jag menar så. Och så var Kerbo var han var han var av kantoren här. Silda Västmin. I Kotlafyr, ja. Och jag kände han Osvald fra förra och han är väl fullmäktig i Klaxvik, men jag var i Klaxvik. Så jag kände han väl. Och så att jag kom jag handla näka vi Osvald. Så han är agentur på Rördal. Så ja. Ja, så var det här vid Åtnafjall som du nämnde ju om kvar till. Ja. Så för det först vi här. ja. Så var det att Lökning köpte Arnafjall. Och så var det vi här. Och natoj. Alltså i början om Arnafjall ständer. Jag var efter så jag aldrig det har vi varit inte. Men jag var inte långt. Jag har aldrig varit som en 3 månader eller 3-4 månader. Då jag var så ohällt i det brett böjne. Och jag begynte i 8 år, men jag för lite en gröt och tung. Och då fick så illt och här som var att det är helt att ha brott i 8 år, men det var det inte, men då fick skräck så ta sig upp. Så får jag uppåt till förr. Ja. Jag ska rätta mig själv. Jag nämnde att båten eller skipet är att Åtnafjall, men det är alltså Arnafjall. Ett skip som blev köpt efter krutje till förr. Ja, det köpte det skulle ödas för att vara kruksenstatning och det var inte. Men det var en dålig båt. Han är i Sochen, en tysk båt. Han är silt han är i kölelast, haft kölelast. Men själva det var alltid lagt och det var han är i mitteldäck. Så vi silte näck vi frakt. Nej. Ja. Det var gott skip var det. Och danskarna var vi här var stolta av oss, cykla vi till skipen så det. Så. Ja. Jo, jag har ju hört om att det var ändrejalt samband med krutje, ja. Men du har sagt för mig att du lyckas som blev mässudrank och lärde dig göra mat. Ja. Och så hade du en bok här ombord som var... Ja, så vi tar brukt det. Det var mat, så Ingeborgs ord. Ja. Han har alltså... Och det var mässudrank att begynna vi. Men så får koksmateren av. Och så fick jag jobb som kockmaster. Så jag avancerade. Och då hade vi tar början. Han säger bara att kvart skulle göra ett och så måste vi sörja för resten själv. Ja. Och det som helt var avhåvert, jag nämnde det här. Det som helt var avhåvert, jag nämnde det här. Ja. Det var till värmamma min. Ja. Hon gick i en skolan i Danmark. Ja. Och det var nämligen en skolan i Ingeborgs ord. Ja. Och hon åtte seg bøkene, som kona min har arvet henne, som heter mat, henne samme bøkene som du brukte. Ja. Ombord av Arnafjall. Ja. Og min bøk, hon är färdig vid ställen. Kim plade han plade brukarna och så råkade vi att hon är färdig. Ja, där råkade vi. Han har haft den på. Jag sitter inte som kockor. Ta
ta var lagt upp i land. Ja. Men du arbeider Anders Øysen som kokker ved omkring Ørenskipet. Ja. Vi Galatea. Ja. Vet du, så da jeg kom efter, da jeg har brått bøyne, og grunden så, jeg tar ikke løyt av bøyne ta, og tog var det for høymater. Og da får vi Galatea. Karl Tjabal Klein Høyen var skipar. Han holdt av almindelig å fytte med over. Det skal alle ber om. Han stas med. Og det var alt fytt folk. Henningen i Bø var motorbassare, og jeg var samarbeid i Henning og Dav, at det var almindelig å fytte med. Det skulle ber om. Men når du kommer opp til at du er blivet ut i 20 år, eller mer enn 20 år, og framvis ingen kvinna ut i liv. Nei. Men hun kom så. Ja, hun kom. Hvordan gikk det til? Det var i 4 år, tror jeg, for vi Silverbell som kokker. Det ble vi inn her. Det var 2 dronjer av Stronton som jeg har vært sammen ved R4. Og det var andre at var Kolbanajek, han hadde Elsberg, og hina Sivar, han var av Stronton. Og tar var vi Fakranes, jeg var ved Fakranes R4, og tar hadde så anbefallet meg for Anker som kokk. Så Anker ringte til mig, så jeg visste det ikke for lengt at det var tog at Anker ringte til mig. Og så jeg var ved Silverbell, og ta Deppy Høygård som er henne. Og her var en ekspetris i handelen som jeg fikk godt eie, ja. Og hun er Sannemi, ble kallet Sannemi, og det ble kallet skriva sånn. Og var det Sanna Maria som hun var døpt. Men, og hun var... Hun var i handelen i Øyren. Ja, og var av Toften, eller Saltnes. Hun var ur Saltnes. Hun var døpt til. Det er Johannes skola. Han var gammal kipare. Han følte ikke nes og fløy. Og fløy høstforskningar sylte vi honom. Han speter i brekken, jeg minnes han speter seg til han måtte bære Johan alt godt. At da var det som da fiskade av Estland, da var det nekker som lov bare avhalere som menn sjølvande, menn åtte sånne frøy, men det var ikke tvungen for å snurre frøyvakt. Men sommerstøvet var så gratis, men han speter seg til at han la bare avhalere av. Så han la ikke avhalere, da lå der bak der, tar 6 tøymaner, som tar finko. Det var det ikke noe lov om frøyvakt. Men Harry Bjarne, du nevnte om at du fikk godt eie av en genterna, Ja. men man skal gjøre sinte mer enn å få godt eie av en agenter, for å få fætrøyen. Ja. Hva gjør du for å få fætrøyen? Så var det til at jeg måtte få... Det var bare stille her i handelen. Det var alltid folk. Men så var det til at vi skulle ha tallerskar. Og vi visste at tallerskene skulle ta være av loften. Og så sier jeg at jeg skulle ha jobbet tallerskar. Jo. Det var på loften. Så får jeg opp igjen. Og da jeg sier og Arne tallerskene var så tåget for trommene, og det var fast på en veien. Men... Så tar du på tallerskene, da blir det som anbøye for å få fætrøyen. Men så var det til. Hun gikk alltid av møte. Det sier meg faktisk ikke. Men det første møte vi igjen, tog jeg at det var sånne kveld, så hva annet skulle de gjøre? Og
Det säger man helt rätt, annars Hver gjerst du av møte? i missionshusen. Det var en halv time jeg gikk. Og jeg var ikke satt under årene hver sånn kveld. Det sier man akkurat ikke. Men ja, men jeg skal si, først da jeg var golfvenner, da kom i salerne og et kveld lå kotsen. Og til enda sier da vi god at det slipper der ikke før i hos, før du sikkert navn, akkurat som Jakob sier. Og jeg fikk fri til kveld. Men så løser det at man at det kom i havn, så var det frøstingene og så det smakker man alltid av, og ofte han er lest. Og så det var jeg helt at nå har jeg forspilt chansen, så at jeg mist frien. Han var vekk. Og så råknet vi tog det har vært en 15 år, som jeg gikk vi henne i møte hver sånn kveld. Men det sier man akkurat ikke. Men så et kveld, og sånn kveld, jeg minnes godt, det var Palle Høygård i høyene. Han har innledningen. Og han sier til, jeg hadde han enda og sier at, men du måste vilja, det er viljasak av fylkjæren. Og da fikk jeg kallt i atter, så størst. Og jeg var klar i til at dette er det søgnaste utkall. Men det er ikke nå, så var det rongant. Og jeg røste meg opp, og jeg takket for frelsen. Jeg sier at jeg vil si. Og så satte jeg meg ned. Og til helt det så igjen. Ja. Bjarne, til festerne gav kona som kunne løye det eisen i antallet, og til drøv en løgn at jeg kom til Guds år. Og så finner det eisen sammen 2 skiner. Ja. Men til tjejer mitteldør. Og da jeg nå les disse bøkene, himmelen er virkelig. Ja. Så sier jeg her at de som ikke er født, som er det i åren, de er i himmelen. Og det var et bad som var av ved, og som ikke kom veien fram, og i midtelen tar båar. Og det gleder jeg meg til å sitte at jeg bare, til at jeg båar, hva han var, da jeg kom i høyen. Og jeg må si at nå er mitt liv er livet, så at jeg har ikke vært her mer til, så jeg bare gleder meg til å komme høyen. Ja. Ja, det er veldig godt at jeg vågner, men nå nevnte du på sinne, men du nevnte ikke hvordan det er ito. Den eldre han øyde Johan Kim Hansen. Han øyder etter baven Apponon og etter Kim Bajamun. Han var født at han åt Stellan var færre. Han var født i 8-åltrus. Stellan færre i 6-åltrus. Mest i 6-åltrus. Så Kim var budgeten? Ja, han budgeten, ja. Du var misnekvasjonen? Ja, det kan man si, ja. Og den yngre han heter Hilmar Jan Sone Hansen. Han heter etter barn om honom. Ja. Og han fødte sonnet da. Då heter han son. Og han var heimafødt. Johan Hans var født i havn. Hilmar Jan han var født heima. Og jeg minnes godt, Johan Hans var altså vi blev ikke alltid i kyrkja, men så tann dagen, da var vermamman kommet inn fra man undan. Og ikke en vik fra man undan, var inne i kjokken.
och Johan Hans och så bladde han med versvar han bladde för gänga in så han skulle han gänga in till Glivrar kyrkja ta och tabor i kyrkjetøy Johan Hans och jag sitter i kursen och han var fast i kyrkja ja men jag är inte hålla fri honom så nu har jag badna gråter i sover och han spänt i egen upp och det han har det gråten så ta var hemma jämfört. Vad så ja. Men har Bjarne du miste en gåva kona. Ja. Men du fick en kona åter. Ja. Det var väck. Och det må jag säga hon är så god med att det kan inte kan vara bättre. Alltså det som jag säger det är allt gott och det är inte alltså det må jag säga. Det är helt ensamt. Och du valde det självande att han har haft en goda tryggvande kon så valde du där. Ja. Ösen en tryggvande kon det hade skulle få en nya kon. Ja. Ja. Valde det blev vi. Det så avgjort. Jag kände ju ösen väl mannen kände. Jag kände väl Torre vid var väl ösen och jag vet ta han byggde i Skalabottne det var ikke tog vi kjente oss slett ikke men ta kom han til morgen og be meg gjøre et tilbud på etla jeg sier at men det alt det beste arbeidet vi fast noen tilbud men det er mye men han bär sig inte någon annan. Han kom till mig och med göra till ute arbeta så. Och vi tror väl alla tog att han att det som blev vi köpt och tar vi kom för boy vi det chatt för land han alltså fällt ut han allt och ta som var det göra av bilarna ta hej allt två bilar och arbete till arbets och ta blev just där inne och så var det ena för han så fick han agentur på att slå bilen som att kvitta det var glasfiber och jag köpte två glasfiber två av dem så och det var fina bilar men där hade då en fel att det hade för lilla motor eller han var för lågt giraur alltså ta man har inte till att bruka kopplingen för det ja men du och han har ju tid att så ser man nu i många år och tid att älska att komma till möter och komma samman vid Gudsböten och till vara till en glädje att liksom många år att fylls vid Gudsböten och men du har också en lysenig det har vi alltid lyse från Lutlån här och så smadronga var det gott men så kunde ibland jag säger att han blir höjtjus det där mycket så var och en hål var fjäsen och höjtjus och så blev jag sitta i höjtjus och läsa och jag minns jag läs greven av Monte Cristo och världens herre världens herre det är 6 punkter jag läste ju alltså att han har kvar nu först läste greven av Monte Cristo Alexander Dumas skriver det på och är sväl lite att jag läste ja, du läser mig och du läser skriften. Ja, det har vi, men det har vi inte
Jeg har lyst det, jeg tror ikke jeg har lyst det regelmessigt, men så jeg vet ikke. Men nu nevnte du Janet her om at nu heldig du er løyve livet til å komme opp om til nøy til Arne. Og løyve vi affæra, sier du selv, men du er pura klarer. Ja. Og kan sitte her og greie fra at en løyve utan at ivast og nøkron som helst. Ja, her det som alltid er ja. Ja, det deilig. Men nu er du kommet her til og til sart frametter og oppetter. Ja. Hvordan jeg spyrir det om at her, tar du noe sart frametter, kan man si, i måte endan som du selv har nevnt her. Ja. Og det hvordan det vi glede, vi frumøve, og vi dyrve, og visse om løyve. Ja, det. Det så pura visser ut at jeg kom hjem. Så ikke Jesus. Ja. Det var et. Ja. Og så ikke høysen sann med. Ja, nemlig. Og så et badna, tror jeg. Ja, nemlig. Det om dronker eller jenta, så det vakse folk der. Ja, nemlig, ja. Du har, men jeg har alltid at du skal få du skal få løyve nå at vente der til falske, som sitter hjemme ved hus, og det er det nå, og ber en halsan til de antallige og sitt heimen, hva det beste i løyvene. Ja. Ja, det altså å være alliva og ikke være frelster. Det er forferdelig løyv. Det at man øyer ikke den frien. Da man vet at man er frelster, så vet det at jeg vet at jeg kommer hjem til Jesus. Jeg bare gleder meg til den dagen da jeg kommer hjem. Det er en stor dag for meg. Jeg kan bare ikke huske om det går så godt da vi ja. Hvis man leser disse bøkene, så kan man søke at det går så godt det. Og vi vet søke det i Bibelen at det er godt å være, at det er bare godt. Så jeg gleder meg bare til affære. Det var man sikkert av det av. Og det må jeg ha befalla øtlund. Jeg ganger her og ikke ha fri ved god. Altså, jeg hørte jo en fra en sending, det var fra Klaksvik. Det var han i omsetta, han sånne Oliver Thomsen. Han i Klaksvik, jeg hadde han vannmåster der. Ja. Noe mye. Ja. Men han hei ta sendingen. At hver man ser, de sitter, de som ikke er frelst, de sitter og bojer etter, de vet at de er ferdig for tepelse, de sitter bare og bojer inntil de er ferdig her. Og de sitter nere, og så røyser oss og skrutsjar om oss, og nei, og kom og jeg sa neien, at jeg var i neien, og jeg vet bare til at man kommer i fortapelse. Det er outhaltelt, og det er omgangfri. Det røyser seg opp, og et fest og skrutsjar, og så røyser alt seg opp og på samme måte. Det er en fryktelig støv. Og da vi så er her, vi har løykjent til det. Altså, ønsken i fargen kan omskylda seg til å være fortapter. Ønsken foregår 80 å være fortapter. Det er alltid. For vi da finner ikke så nekka godt sår. Det er praktikk på øyne og annen måte. Så jeg vil anbefale øynene og kvargene gjøre seg til Jesus. Det øynene sa, det er øyne til vissene. Det er det virkelig lov. Man vet at man fer igjen, så er det bare bedre. Og jeg må si at jeg bare gleder meg til den dag.
Jeg kom hjem. Og jeg vet at sann vi møter vi her også. Og et bad tjåk. Så må jeg takke for. Ja. Ja, takk for Bjarne, for seg løtene. Ja. Vi kom til det sammen. Og som du sier, enda livande vånen av øye Jesus som sin frelsere, det det største som Og Bibelen egentlig einfalt, Ja. og grøy i frels og venom. Ja. Og jeg har alltid et her skriftåret som alle føringer, du nevnte om alle føringer har hørt og at du ikke er ferdig fortapter. De aller fleste har hørt skriftet i Johannes 3:16. Ja. Og det jeg så løs, tog så elsker jeg god heimen, at han gav sånn sønnen einbarna. For jeg kvørt han som tror av han, ikke skal fortapast, men heva evet løyv. Hatta løyen, hatta veveren, og hatta sannløyken. Og her okkara frelsa, og i trunni av Jesus, og anka ærastane. Jeg får begynne bønne og er vidt enda her, sier jeg. Sender ikke en takk for at du ville lota ditt liv i okkon, som loja av her i det. Herre, takk for Bjartna, og han vil være vi her i det, og lota okkom sitt liv, og gleden i Herren, og frien, og trunnet av han, og vånene, og tryktene, og vissene om det evige livet. Amen.